Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så ska jag göra en till sån här där jag testar en massa nytt smink. Jag tyckte att det var så kul att göra den sist jag gjorde den. Och ni verkade gilla den, så att här är jag nu igen och ska prova en massa produkter. Många som jag har hört mycket gott om och är supersugen på att prova. Så jag tycker vi tar och sätter igång. Vi har mycket framför oss, så att säga. Så det jag alltid börjar med att göra det är att göra ögonbrynen. Och jag brukar ju använda en sån här tvål. För att det är liksom det enda som funkar på mina bryn. Alltså, tro mig. Alltså jag har provat alla möjliga brow gels som folk har hypat. Nej. Alltså ingenting tames my brows. Alltså jag har ju naturligt att de sticker ut lite grann. Så det första vi ska prova idag, det är Anastasias Brow Freeze. Som vi alla har hört skitmycket om. Och det var så svårt att få tag på den här. Den var verkligen slutsåld överallt. Så här har vi den rackan. Ja, den är bara clear liksom. Jag kommer använda samma borste som jag gör till när jag använder tvål. Och sen så är det väl bara att prova. Vänta, jag ska börja med att lägga primer så att vi har det. Okej, alltså det är typ som en gel. Jep, jag vet inte hur mycket jag ska ta. Ja, vi provar väl. Blivit hundi. Den här funkar ju som en tvål. Nej men jag dör. Den funkar ju hur bra som helst. Alltså det här går till historien. Det här är nog första gången liksom en riktig brynprodukt funkar på mina ögonbryn. Liksom. Ja men det är ju som sagt tvål. Så det säger ju mycket om hur omöjligt det är. Lite knepigt här inne bara. Jag vill inte riktigt jobba där. Hur funkar det nu med det här att det ska torka? Det vet jag inte. Jag menar liksom för att nu är allting bara helt kladdigt. Nej, nu börjar det fallera här. Perfekt! Okej, jag är kanske inte så impressed ändå. Tvål, rädda mig. Jag vet inte, jag tror inte att jag använder produkten fel. För att det finns inte så mycket annat man kan göra liksom än det precis jag gjorde. Den får en diss av mig. Okej, så det vi ska prova nu, alltså jag har längtat. Och väntat. Och jag har försökt att hålla mig. Och jag har lyckats att inte prova dem utanför kameran. Och det är de här två. Som jag tror ni kanske känner igen. Detta är Charlotte Tilbury Contour Wand. Och Highlighter Wand. De här har ju varit så himla hypade. Det var väl någon sån här Vogue sminkning med Madison Beer tror jag. Som använder de här. Så det här är liksom en kräm. En kräm, contour och en highlight. Så vi börjar med contouren. Jag kanske har tagit för mycket. Jag vet inte hur pigmenterad den här är. Men det lär vi ju märka. Okej då. Okej, det är lugnt. Titta! Wow, alltså den smälte in helt otroligt. Wow, vad fint den smälter in. Det ser så naturligt ut. Kolla på det där. Att det ser bara lite såhär sculpting ut, ni förstår. För man vill ju liksom inte ha något såhär mörkt himla streck, utan mer liksom att det bara är lite som en skugga liksom. Nu näsan. Wow. Wow, säger jag bara. Jag älskar den här. Helt otroligt vad fint det blev. Jag tog en lite såhär guldaktig. För att det passar bra nu till sommaren. När man är brun och sånt där. Så, nu har jag lagt lite grann. Och jag tänker, jag blandar nog ut den här med mitt finger bara. Wow, alltså de lägger sig så himla fint. Det är helt otroligt. Alltså min hud har nog aldrig sett så här glowy och härlig ut. Alltså tänk den här på sommaren och bara slänga på lite grann när man är osminkad. Hjälp, vad fint. Jag behöver en liten borste. Åh nej. Titta på min hud! Wow, jag är så himla nöjd. Hjälp, vad roligt. Och sen så ska vi använda det här som alltså är från Glossier. Och detta är deras Cloud Paint Seamless Cheek Color
Det är liksom en liquid blush. Och den här kommer bli helt magisk i det här. Jag älskar såna här lite rödaktiga färger på sommaren. För att det ger ju, för det, alltså det blir så himla fint. Man ser det verkligen solkysst ut. Grejen dock med den här, man får vara så försiktig för, alltså de här är så fruktansvärt pigmenterade, har jag förstått. Tänk typ, alltså på sommaren när man är osminkad så tar man bara lite blush, lite av den här contouren och highlightern, and then you're ready to go. Bara känna sig så himla solkysst och... Jag tar väldigt försiktigt. Jag gillar att lägga en kräm rouge och sen så lägga på en puder rouge. Det tycker jag blir väldigt fint. Så här har man en liten, liten grund. Nej, det här blir så fint. Wow, nu ska vi sätta det här. Och då har vi den här som jag är så taggad på. Jag är så taggad. Detta är Charlotte Tilbury Complexion Perfection Micro Powder. Som jag har hört så otroligt mycket om. Jag älskar ju Hourglass. Sånt här typ av puder. Här har vi det. Jag tog detta i färgen medium. För att jag vet att den ljusaste är alldeles för ljus. So let's set my face. Oh. Wow. Wow, wow. Wow. Alltså den verkligen blurrade min hud. Alltså ens porer... De syns inte. Och de här typen av puder, de är liksom inte riktigt som typ om man tänker ett loose setting powder som gör det så himla matt. Utan här är, alltså det ger typ en luminosity även fall den sätter. Alltså jag älskar sådana här puder. Så den här, alltså wow. Jag känner mig så himla fin just nu, det är helt otroligt. Okej. Nu så ska jag prova den här ögonbrynsprodukten från Glossier. Detta är deras Brow Flick i färgen Brown. Alltså den här kan man ju då helt enkelt göra små hårstrån på ögonbrynen. Så att det ser liksom väldigt naturligt ut. Okej, jag fick rätt färg i alla fall. Jag börjat gilla såna här pennor faktiskt. För då kan man bara fixa till där det är lite glest liksom. Jag fick hem en sån här liknande från NYX. Jag älskar dem, alltså jag har bara använt dem sedan jag... fick dem. Så att grejen är att med Glossier så är det ju dels lång frakt men också kan det ingå tull. Så att nyx sån här då. Prova den. Titta! Nu så ska jag lägga lite contour och sådär och så ska vi lägga rouge som är en ny jag ska prova. Sådär lite granna och jag använde Kajas bronzer så jag tänkte att det passade väldigt bra i och med att jag ska prova rougen nu. Nu ska vi se här vad vi har att göra med. Det första jag tänkte var att de är väldigt små. Här har vi bronzern och här har vi rouget. Jag trodde när jag beställde dem här att de skulle vara lika stora. Men sen samtidigt, alltså det är väldigt osannolikt att man går igenom en rouge. Alltså det är... Har man många så jobbar typ inte det. Men här har vi den första färgen som är Peach Sorbet. Och alltså wow, den är helt otrolig. Så den här kommer jag absolut använda idag. Alltså den kommer ju ge en sån himla fin solkysst färg. Och jag gillar ju verkligen rouge och bronzer som har lite så här skimmer i sig. Inte glitter utan skimmer. För det ger det här glowet. Och sen så har vi Pink Lemonade. Som är, oh! Den här ljusrosa, den lär nog inte dyka upp på mig, tror jag. Jo, den är väl... Ja. Ja, den var väldigt, väldigt ljus och den är väldigt ljus. Men den har typ lite guld i sig. Ja, jag tror jag kör på den här. Faktiskt. De bronzerna som de har, den som jag visade förut, den är väldigt opigmenterad. Och jag har ju ändå en av de mörkaste färgerna och den dyker precis upp på min hud. Och den här, ja... Lite likadant, men jag gillar ändå liksom produkter som är inte så pigmenterade, för då är det lätt att bygga upp. Wow, kolla på det här. Hur solkysst ser inte jag ut just nu? Så med rouge tycker jag att det är bra, men just den här bronzen hade jag uppskattat om den var ännu mer pigmenterad. Har jag varit ute i solen i flera timmar? Nej, but it looks like it. Nu hörni, så ska vi göra lite ögonskugga. Jag har två olika här. Från Colourpop, jag älskar Colourpop. Jag köpte en sån här större palett. För att jag vill ha ännu fler så här färgglada skuggor.
Och då har vi den här skönheten. Alltså titta på det här. Jag dör. Jag dör. Wow, vad fint. Lite lila hade varit trevligt. Jo tack. Och sen så köpte jag också den här som också från Colourpop. För jag ville ha en med, för jag har ingen sån här liten med rosa skuggor, utan jag har alla andra i färgens, eller i regnbågens färger, men jag har inte en rosa. Kolla vad fin den här är. De rosa som är den här är mycket mycket mörkare. Det här är liksom en pastellljusrosa. Så vi kör lite lila. Jag fick lite feeling till min topp. Så där den har lite lila i sig. Jag tror faktiskt jag kommer blanda i lite rosa. Just because I can. You know? Det är ju otroligt fint att blanda lila och rosa. Alltså kom igen. Det går ju inte fel. Kolla så härligt. Jag vet inte hur bra det syns i kameran, men här uppe är det lite mer rosa, sen så kommer lite lila här nere. Alltså titta på det här. Man behöver liksom inte ha liksom en chock pigmentering, utan här är bara lite så här subtle, lite färg så där. Lite skimmer. Nej men oj. Oj så härligt. Och jag kommer ta den här allra mörkaste lila här för att göra en liten eyeliner-ish typ. Och nu så kommer jag gå in med det här, för jag köpte ett litet kit med gel pens som man kan lägga liksom på nederfransraden i vad heter det, vattenlinjen och sådär. Och sen ska jag ta lite av den här mörka och lägga på yttre kanten. Just to spice things up. Sen kör vi lite vitt också. Alltså, vem är det som säger att man kan inte köra massa olika? Vi kör lite vitt också. Nu har jag lagt mascara. Och nu kommer vi till någonting som är jättespännande. Det är från Colourpop. Deras Freckle Pen. Jag har ju naturligt mycket fräknar. Mycket, nu ska jag absolut inte ta i. Men jag har fräknar som kommer fram. När solen kommer fram. Men när jag sminkar mig så försvinner ju hela bunten typ. Så då är det lite trevligt att måla på några igen. Så det här ska bli sjukt spännande. Detta är deras soft brown. Och jag tänker att vi bara provar och ser vad som händer med den här. Ja men titta. Fräknarna blir väldigt så här, små med den. Så jag ska ta en av mina andra produkter och göra några som är lite större. Nu blir det väl sista produkten vi ska prova, och det är också från Colourpop, deras Just a Tint Lip Crayon. Detta är i färgen Gimme S'more. Här har vi den. Ja, det är väl typ som, alltså det är en läppfärg med lite så här moisturizing. Ja, nej, jag vet inte, vi provar. Jag har hört mycket om de här i alla fall. Färgen passade ju så himla bra i och med att jag har lite färgglad ögonskugga, så är något lite mer neutralt, men ändå att det är ändå lite så här glans och så här. Wow, vad mycket bra produkter jag har hittat idag. Alltså så många nya favoriter, och alltså den enda som jag egentligen inte gillade, det var ju Anastasias Brow Freeze. För jag tyckte inte det, nej, alltså den torkade inte och det var bara kladdigt. Alltså min ögonbryn är fortfarande kladdiga liksom. Så att återigen, som jag sagt tidigare, inga brynprodukter som är på riktigt brynprodukter funkar på mina bryn. Utan det enda som funkar är tvål. Som inte ens är till bryna egentligen. Liksom. And that says a lot. Jag älskar ögonskuggan. Den är helt otroligt tjusig. Och grejerna från Charlotte Tilbury. Alltså jag älskar dem. Jag älskar Charlotte Tilbury. Jag älskar Colourpop. Så jag tycker alltid det är lika roligt att prova nya saker därifrån. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att jag gjorde en sån här när jag testade nytt smink. Ta super gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Och vill ha fler såna här, för att jag älskar smink. Så att jag gör gärna fler. Men hörni, ni får ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!